Nu är på gång, fjärde loppet, lunchdubbel, 2 och första V5. Mästarna i rubriken, 12 hästar startar. Och de har nu 100 meter kvar till start. Där släpper bilen i vägfältet, Två Baby Boy forceras framåt invändigt. Där Ellis Pride. Längre ut i banan har vi med fem Turmaline Yankee. Ännu längre ut i vida spår Så det ser vi sex Atlas Kronos. Samtidigt som Baby Boy tar över kommandot och backar ner där bakom. Gör Turmaline Yankee första häst i andra spår. blir sex Atlas Kronos. Längre ner finns också mellan hästar Sherlock. Där finns det i det andra paret utvändigt två Baby Boy. När vi nu har dem strax upp till 500 en tredje John leder. Där bakom finns Turmalin Yankee. Sherlock backar ner. Vi har Atlas Kronos. Vi öppnar halvvarut på en 10,0. Med Jons Maragd, Atlas Kronos på utsidan. Det ligger Turmalin två Baby Boy. Invändigt finns Ellis Pride, Oliveria finns där i tredje paret utvändigt. Bakom där har vi Medomini och Bottnas Future. Längre ner finns också Arnis Best Boy. Avslutar i andra gör Sherlock. Vi tittar i tredje paret invändigt. Ett Ellis Pride har i sin rygg. Till elva Quite Right. Där finns åtta Laurenti, tolv Tipp. Ja, när vi nu kommer upp till passering tusen meter. En frisk Atlas Kronos på utsidan, ledande Dionz Smaragd öppnar varvet 12,5. På väg fram i tredje spår provar då nummer två Baby Boy bakom där nio Bottnas Future. När vi nu går in i slutsvängen, ett väl samlat fält. har Smaragd, Atlas Kronos, Turmalin letar efter fritt Fram invändigt, Ellis Pride. Där i tredje spår provar Baby Boy ut i fjärde spår Bottnas Future. När vi nu skall in för upplopp så har vi där framme Dion Smaragd, Atlas Kronos, Törmalin Yankee vrids ut i tredje spår. Letare luckar i gör Ellis Pride, Bottnas Future långt ut i banan. Thurmalin Yankee, vi har Dion Smaragd mitt i banan. Törmalin Yankee, Dion Smaragd, Thurmalin Bottnas Future avslutar snabbt. Men vi har här in mot linjen med nummer fem, Törmalin Yankee före tre och nio. Den här har du vunnit med förut. Ja, det var väl länge sen. Men jag har för mig att jag vunnit. Med förut. Ja, men titta på loppet då. du fick ge dig om spetsen. Ja, tanken var väl från ägarhåll att jag skulle försöka för, köra för ledning och det gjorde jag också. Men Henriks häst var för snabb ut och, och, och då fanns väl inga alternativ att gå ner i ryggledaren. Kändes det Konferent i sista svängen när du började på få lucka, lucka. Ja, men det kändes som att hon skulle kunna vara med i striden. Men samtidigt så är hon lite seg i intrycket. Men ja, hästen visar form på slutet och, och även idag så att hon kunde avgöra det slutet. Ja. Hon ser ut att gå bara och fota. Det verkar fungera bra. Ja, det fungerar än så länge så att eh, banan är bra. Jattis! Tack!